för att försöka komma överens om storleken på oljeproduktionen. God morgon Tina Saltvedt, oljeanalytiker Nordea. Hur ser förutsättningarna ut för att det blir en överenskommelse imorgon? Ja, detta hänger i en svärt tunn tråd. Vi ser ju att förhandlingarna de har prövat att få igång med Ryssland, de har inte fungerat. Ryssland har sagt att de vill inte möta upp på möte imorgon. Så det hela hänger på Saudiarabien, Iran och Irak. Och de indikationer vi har fått så långt är att de fremdeles prövar att komma till en lösning, en fördelning mellan dessa tre länder. Saudiarabien önskar att Iran nu ska bidra till att frysa sin produktion på dagens nivå. Iran har sagt att de önskar att öka lite grann till, och jag tror det är här det stora spörsmålet står. Varför är det så svårt att komma överens? Jag tror det ligger både i det politiska och det ekonomiska här. En ting är ju att det är ju ingen som har lust till att kutta väldigt mycket, för att de tränger ju pengarna till att få täckt sina budgetter. Men det ligger ju en stor politisk motsättning mellan bland annat Iran på den ena sidan och Saudiarabien och Irak på den andra. Saudiarabien har ju i år fått fjärnat sanktioner mot landet, och de bygger nu upp sina ekonomiska och inte minst politiska muskler i området. Och det är nog inte Saudiarabien och Irak väldigt glada för. Slik att de är nog lite bekymrade för att låta Iran få för stor ekonomisk och politisk makt. Så det är nog här mycket spillet ligger.